Ja, Albin, du fick sitta vid sidan av senast. Utgår från att det inte var speciellt lustigt. Hur känns det? Än var det att spela faktiskt. Det var tungt att sitta på läktaren och se matchen där, men förhoppningsvis så gör jag inte det imorgon. Du kunde ha spelat om jag förstod allting. Om du hade fått bestämma själv. Ja, smärtmässigt kunde jag nog gjort det, men sen var det infektion och grejer i kroppen som var lite mer läskigt, så att kanske var rätt beslut ändå. När fick du den här skadan? Efter matchen i helgen i Serie A så kände jag att jag hade lite ont i foten och i tån, och sen så blev det värre när jag kom till samlingen, så att det var maximal otur. När du satt på läktaren och såg Rysslandsmatchen, vad tyckte du, var i din analys? Din medieanalys från din plats? Bra lag Ryssland tycker jag. Rullar runt bollen bra och hade en del chanser. Jag tyckte vi stod upp ganska bra ändå, och sätter vi straffen så blir det en annan match. Men med fast hand så en poäng ska vi kanske vara glada för. Det var väldigt många svenska spelare som var oerhört självkritiska. Onormalt självkritiska skulle jag säga. Tyckte du att det var så illa som de tyckte själva? Nej, det tyckte jag inte. Vi möter ett bra lag och får med oss en poäng i en tuff grupp, så att jag tycker att det är ett fullt godkänt resultat. Vad tror du mina möjligheter att få spela nu? Goda. Större än förra matchen, helt klart. Jag ska träna här idag och se hur det känns. Sen hoppas jag få spela, men vi får se vad Erik säger efter träningen. Du såg ju då givetvis också att din ersättare på din position ändå var helt okej. Ja, Jimmy gjorde en jättebra match och fin assist också, så att konkurrera lite med honom nu också, så det är bara kul. Annars, vad säger du om den inledningen på gruppen som vi ändå har fått med de här två uppgjorda matcherna? Ja, fullt godkänt resultat. Självklart hade vi velat ta 6 poäng, men Österrike borta och Ryssland hemma, det är 2 bra lag och 2 godkända resultat. Sen så måste vi börja vinna matcher också om vi ska ta oss till, men det gör vi imorgon. Det som väntar är Liechtenstein, ja. Alla säger sen några år tillbaka att det finns inga lätta matcher. Nej, det stämmer. Det finns inga lätta matcher i landslagssammanhang. De är bra på försvaret, så de här mindre nationerna, och fick ett lika resultat mot Montenegro som är ett bra lag, så att det finns absolut ingen underskattning, utan vi måste kämpa lika hårt som mot alla andra motstånd. Har du någon koll som helst på Liechtenstein? Jag känner till en spelare som har spelat i Serie A, Frick, som är en anfallare tror jag, som har gått ner och spelat mittback nu istället. Han känner jag till.